Är ni redo? Ja. Är ni redo? Ja. Fyrskunde. Leon! Fan också, synd Johan. Aj!
Fast när jag dog filmen mitt upp i allt, det var ju sådär kul. Lägg den ute! Lägg den uppe! Fler poster! Det är inte det här, det är återgått! Kom in! Spela mot skyddet! 10 sekunder! Game on!